Där, ja, har vi. Så jag hade förmånen att leda det här arbetet, men det var verkligen ett lagarbete. Vi hade ganska begränsat med tid och det var en svår och ambitiös uppgift. Så det här är mina kollegor på SI som var med och idag Anna-Li här, vår kommunikatör, och även Linda Bell, om du vill resa på lite. Linda kommer att leda uppföljningen av den här rapporten. Så om ni har frågor och funderingar framöver får ni gärna kontakta Linda. Och jag vill också på en gång säga ett varmt tack igen till alla workshopdeltagare. Så i det här projektet hade vi tre workshops kring de här tre målen då, som vi valde ut. 71 deltagare kom och bidrog med fantastiskt mycket bra och kreativa idéer. Så ett stort tack till er som har en stor del i rapporten. Jag tänkte nu, sommarlovet är slut, skolan har börjat, vi börjar med lite matteuppgift. Här ganska liten karta, men en del av er kanske känner igen den. Det är alltså att det här SDG-indexet, hur alla världens länder ligger till på SDG-erna, där vi, många av oss vet, Sverige ligger i topp, vi är etta. Innebär inte såklart att vi har nått målen eller att det är enkelt att nå dem, men att man bedömer att relativt sett ligger vi bra till. Så nummer ett. Den här grafen, det är inte meningen att ni ska kunna läsa den, men den är en indikator på att Sverige är ett land som satsar väldigt mycket på forskning och innovation. Både inom från statliga finansiärer men också från privata finansiärer. Så det är lite samma argument här, eller frågeställning som Ingrid tog upp. Vad händer då när vi lägger ihop de här fina första placeringarna? Innebär det 1 + 1 = 2? Ja, vi har bra, goda förutsättningar att få mobilisera forskningen för Agenda 2030. Innebär det något mer? 1 + 1 = 3? Vi kan ta en verkligen global ledarroll och öka ambitionsnivån rejält. Eller ja, det innebär inget särskilt. Forskningen är viktig för Agenda 2030, men också handling är viktigt. Och hur viktig är Agenda 2030 för forskningen? Det är en öppen fråga då, som vi ser det, som inte var syftet med rapporten. Men jag ställer den här som en diskussionsfråga. Så syftet då var som sagt att kartlägga forskningsbehoven. Det hade gjorts några försök här och där, men ingen riktigt så här systematisk större försök. Men också det andra syftet var att titta på möjliga strukturella förändringar när det gäller finansiering och styrning, kommunikation, hur kan forskning och innovationssystemet bättre användas för Agenda 2030. Vi var tvungna att avgränsa oss. Alla ni som har läst alla 17 målen och 169 delmål vet hur mycket det är, hur många frågor och sektorer det spänner över. Vi valde då i samråd med Formas mål 12, hållbar konsumtion, produktion, mål 14 om hav och marina resurser, mål 17 om genomförandet av det här globala partnerskapet. När det gäller geografiskt fokus så kan man välja, då ska vi titta på uppfyllandet i Sverige eller globalt. Och där också då i samråd med Forma så var uppgiften att titta på, alltså vi är intresserade av måluppfyllningen globalt, men koncentrera oss på de forskningsbehov som särskilt lämpade att fyllas med hjälp av svensk forskningsfinansiering. Tidsperspektivet då, agendan sträcker sig fram till 2030 och i forskningstid mätt är det otroligt kort tid, tror jag många forskare kan känna. Det tar tid att komma på idéerna, utveckla liksom projekt, söka pengarna, genomföra projektet, samla datan och sen publicera sig. Och sen då ta resultat vidare till användare. Så att vi har inte gjort, liksom, har inte haft 2030 som någon väldigt definitiv tidsgräns, utan vi tittar också bortom 2030 när vi identifierar forskningsbehoven. Kort om metoden, vi jobbade, ursäkta mig, förberedde litteraturöversikter och de kommer publiceras som bilagor till huvudrapporten. En litteraturgenomgång per mål. Och sen hade vi då de här expertworkshopsen med forskare och användare för att diskutera de här översikterna och addera, ta bort och så vidare, revidera. Så rapportens delar då, vi
tittade först lite på internationella debatten, rapporter, vad har sagt som forskningens roll för Agenda 2030. Vi tittar sedan mer specifikt på svenska förutsättningar, vad gör finansiärerna idag? Och sen då ett väldigt matigt kapitel kring den här kartläggningen av forskningsbehoven. Pratar lite om metoder och sen själva resultatet från kartläggningen och ett stycke om kopplingar mellan mål. Och sen det andra kapitlet där som följer är de här strukturella förändringarna. Jag kommer spida igenom det här lite grann såklart idag. Nu ska vi se. Ja, forskningens roll. Jag kan börja med att konstatera att agendan har haft väldigt stort genomslag i forskarsamhället. Inte såklart totalt genomslag, men stort. Forskning och innovation finns med som delmål under agendan och i Addis Ababa Action Agenda. När man talar om finansiering och stöd till utvecklingsländer för att stärka deras forskning och innovation. Det finns en mängd internationella organisationer, forskarorganisationer, vad vi ska kalla dem för, som har presenterat rapporter, erbjudit sin hjälp och sina råd till FN-processen. Och FN-systemet själv har också då uppdragit forskare att göra en global Sustainable Development Report till exempel, att bedöma kunskapsläget, och det finns också en återkommande konferens. Så sammanfattningsvis kan man säga att det har kommit en våg av lösningsorienterad vetenskap. Om man tittar på hur de här organisationerna beskriver vad man vill göra för bidrag, så är det mycket att tillhandahålla lösningar. Så lite liksom en ny typ av vetenskap. Och man gör också vissa nya anspråk på den vetenskapliga auktoriteten och legitimiteten. Kanske mindre av det här formaliserade bedömningsprocesser som IPCC, eller att man har en mindre grupp, så att säga, elitforskare som ger råd till beslutsfattarna, utan det också finns nya anspråk då som handlar mer om att liksom crowdsourca lösningar från nätverk av forskare. Om vi tittar på publikationer, så vad har redan kommit ut när det gäller hållbarhetsmålen, så tittar man i Web of Science då, som vi gjorde i juni senast, så finns det över 2000 artiklar, vetenskapligt granskade artiklar, som tar upp Sustainable Development Goals. Främsta fokuset enligt deras klassificering är miljö, följt av folkhälsa, men också andra fält då, till exempel företagsekonomi, juridik, ingenjörskonst, engineering. Sverige, om man tittar på vilka länder har publicerat artiklar, Sverige på plats 9 då. Om vi backar bandet lite och tänker lite mer, vad kan rollen vara, så har vi i den här rapporten refererat till tre roller som Måns Nilsson, som kommer vara med i en panel sen, identifierade i ett arbete för det vetenskapliga rådet för hållbar utveckling. Första rollen att karaktärisera och diagnostisera, att samla in data, utveckla indikatorer, beskriva problemen, beskriva läget, hur ligger vi till. Stödja den här statistiska uppföljningen som görs av målen. En andra roll är det här att tillhandahålla lösningar. Och det är ju brett, och det kan vara teknologiska innovationer, men det kan också vara sociala innovationer inom medicin. Det kan vara liksom nya sätt att styra, statlig styrning och så vidare. Inom den kategorin skulle jag också säga det här systemtänket finns, att förstå, att forska kring kopplingarna mellan målen, så att man säkerställer att en lösning inte skapar problem när det gäller andra mål då, ifall man riktar sig in sig på ett mål. En tredje roll som forskningen kan ha är att skapa dialog och försöka koordinera aktörer. Så vad vi har sett är att ibland så erbjuder forskningsinstitutioner eller enstaka forskningsprojekt en neutral mötesplats där samhällsaktörer som har olika intressen kan mötas och diskutera lösningar, vägar framåt.
Så det kan också vara en roll. Vi också efter våra workshops här föreslår att lägga till en fjärde roll, och den är också att förhålla sig lite kritiskt till målen. Det är en politiskt förhandlad agenda, och forskare har också en uppgift att analysera vilka intressen tjänar den här agendan, vilka diskurser, finns det alternativa sätt att tänka kring målen? Så det finns så att säga flera instrumentella roller, hur forskningen är behjälplig, men man kan också ha det här mera oberoende ställningen. Vi ser att agendan har lett till, den har gett bränsle till debatter som har pågått länge om forskningens ramvillkor. Så den reser inte nya debatter, men belyser vikten av att fundera kring de här villkoren. Det handlar om digitalisering. Det finns många ser ju stort potential att använda big data och så vidare, att föra agendan framåt. Och där vet vi att Sverige har en digitaliseringsstrategi som också ser över forskning och innovation, att det finns behov av kompetenshöjning, så det skulle kunna också riktas mot Agenda 2030. Många tar upp att det krävs mer tvärvetenskapligt samarbete för agendan. Och i tidskriften Nature för ett tag som var en väldigt bra sammanställning av ett tvärvetenskapligt samarbete. Där man ser att det finns mer och mer finansiering, det bedrivs tvärvetenskaplig forskning. Så som vi ser det är inte frågan så mycket om man ska göra det, utan det är just den här balansen mellan det och inom disciplinär forskning. Man kan också fråga sig, är tvärvetenskaplighet per definition lika viktigt som tillämpbarheten i forskningen? Om vi ser tvärvetenskaplighet som så att säga en input till forskning, att vi ska ha de här flera disciplinerna, forskarteam som har en bredd på sin kompetens. Eller handlar det om liksom vilka resultat vi faktiskt får ut, att de är tillämpbara oavsett om det är tvärvetenskaplig forskning eller mera så att säga inom disciplinär forskning. Och en stor svår debatt som jag misstänker kommer komma upp också i paneldiskussionen gäller ju det här också forskningens roll i förhållande till politiken och i förhållande till andra samhällsaktörer. Vi ser att många efterlyser mer samverkan, men det kan röra sig från en ganska så här modest approach till att öka kommunikationen till ganska radikala idéer kring inkluderande vetenskap, att verkligen alla ska... Alla möjliga aktörer ska vara med från början i forskningen och forma den. Och vi diskuterar också återigen lite kring den här frågan om oberoende, att agendan är också politiskt förhandlad. Hur ska man förhålla sig till det? Så vad vi landar i där är väl att säga att agendan i sig inte leder till liksom en ny modell hur forskning ska bedrivas eller hur de här rollerna ska fördelas. Det finns ingen standardsvar riktigt, men det ger en god möjlighet för en mer utmaningsdriven, tillämpbar forskning. Och att den är ett gott argument för forskare att försöka få in kunskap i olika beslutsprocesser. Vi går vidare och tittar lite på svenska förutsättningar. Där ser vi att det finns politiskt stöd idag för att... ha en mer aktiv forskning kring Agenda 2030. Forskningspolitiska propositionen säger att forskning ska vara i tjänst för ett hållbart samhälle. Regeringens Agenda 2030-handlingsplan ser forskningen som ett centralt verktyg. Och vi vet då som sagt att Sverige är ledande när det gäller satsningar på forskning och innovation. Också intressant att notera här att Sverige har en relativt stor andel fria medel i vårt forsknings- och innovationssystem. Så det är inte lika styrt enligt olika teman då. Ett sånt tema skulle kunna vara Agenda 2030 som i andra OECD-länder. Och det här är taget från en granskning som OECD gjorde av svensk forskningspolitik för några år sedan. I rapporten så går vi också igenom vad de här forskningsfinansierande myndigheterna gör idag. Vetenskapsrådet, Vinnova, Energimyndigheten, Formas, Sida och Forte. Jag går inte igenom i detalj här, men vi ser dels hur mycket pengar, hur mycket medel de fördelar. Och den här tredje kolumnen är vad de, när regeringen bad om alla myndigheter att se över sina verksamheter och hur de kopplar till agendan år 2016,
så fick forskningsfinansiärerna fylla i vilka mål de tyckte att deras verksamhet bidrog till. Så där ser vi lite skillnader. Och när vi tittar också vad man gör då, så är det vissa skillnader från... Ja, några har haft någon ensak och försökt ha en riktad utlysning. Andra har tittat på flera möjligheter. Och det här tror jag vi kan säkert uppdatera också efter idag. Ni som är här från de här myndigheterna får gärna informera oss vad ni, om ni har nya saker på gång. Vi tittar också korta på EUs framtida program som är väldigt viktigt för Sverige också, en viktig finansiär, och det, som jag förstår, andra här kan mer om det än jag, men det förhandlas och diskuteras nu en rapport från Mariana Mazzucato som har skrivit mycket om innovation och forskning, föreslår att de här målen är så att säga grand challenges som ska styra identifieringen av olika missions eller utmaningar som sen ska leda till projekt. Så de ska ha en större roll i hur behoven, forskningsbehoven och utlysningarna formuleras. Så då, vad är då de här forskningsbehoven? Den här riktigt spännande frågan för mig som forskare, och hur angriper man den? Som sagt, vi pratar ganska mycket om metoder och ansatser i rapporten. Vi är väldigt inser vilka begränsningar vi har i just den här rapporten då. Men man kan konstatera att målen som utgångspunkt, man kan tänka sig att ja, men det är ganska bra utgångspunkt. De finns där, och då vet vi vad vi ska börja leta efter de här forskningsbehoven. Men alla, och återigen, ni som har tittat närmare på dem vet också att... de är inte så precisa. Man kan också göra val. Där ska vi titta på målen i sin övergripande form, eller de här delmålen som listas. Ska vi ta den globala agendan, eller ska man... agendan föreskriver faktiskt att länderna ska utveckla nationella mål också. Men vi har i det här fallet utgått från de globala delmålen och målen. Olika ansatser då. Vem är den för forskningsbehov och med vilket syfte? Där ser vi tre olika modeller. En är ju liksom en väldigt vetenskapligt ledd process där forskare bedömer kunskapsläget och sen då forskningsbehoven faller ur den analysen. Och där har vi modeller som IPCC och så vidare. Eller så är det mer liksom, man börjar från de politiskt prioriterade områdena. Vad är viktigt för Sverige? Där har det publicerats flera rapporter från regeringen och andra institutioner kring viktiga frågor för Sverige. Men det resulterar i ganska många teman, så det är ingen jättetydlig styrning om prioriterade frågor. Det som vi landade i var då att försöka tillkalla experter och göra en mera så att, praktisk variant, så att försöka bedöma behoven genom litteraturgenomgång och såna här workshops. Och det har gjorts ett par liknande studier internationellt som vi har hittat. Utmaningar, ja, som Ingrid var inne på också, handlar det om kunskapsgap egentligen, eller handlingsgap? Är det så att vi egentligen vet vad som behöver göras för att uppnå målen? Och det brist på action, åtgärder, eller behöver vi faktiskt mer kunskap? Det försökte vi såklart instruera alla våra workshopdeltagare att fokusera på kunskapsgapen. Det uppstår lite filosofiska frågor. Kan vi verkligen veta vad vi inte vet? Och så vidare. Så vi kan konstatera att här vi tittar på known unknowns. Jag var inne på att målen är väldigt breda, så det är omfattande kunskap som kan möjligtvis vara relevant. Och vi också såg att för en del mål så vissa av delmålen är inte helt relevanta i den svenska kontexten. Jag återkommer till det. Och till sist, vad vi har gjort är att identifiera behov. Vi har inte gått in och prioriterat dem, som kräver en annan slags övning. Så jag tänkte då visa några slides från de här tre målen. Men vi har inte tid att gå in på, liksom, gå igenom alla såklart. Så bara för att lyfta några saker när det gäller hållbar konsumtion och produktion. Cirkulära affärsmodeller. Att titta på rättsliga ramverk som styr hur vi konsumerar och producerar. Och vad är konsekvenserna om vi skiftar över från en varuekonomi till en tjänsteekonomi?
inklusive rekyleffekter. Många spännande idéer också kring konsumenters beteende. Och det här är ett exempel då. Det finns inga riktiga delmål kring det i globala agendan. Men i Sverige är det här en etablerad fråga och relevanta forskningsbehov. Till exempel medielandskapet och influencers. Vad är deras bidrag till hållbar konsumtion eller ohållbar konsumtion? Kopplingar till mental hälsa. Så många intressanta och spännande frågor kom upp när det gäller det målet. Hav och marina resurser. Där tyckte nog de flesta deltagarna att vi vet vad forskningsbehoven är. Det visste vi innan Agenda 2030 också, men det är bra att de lyfts nu igen. Det handlar om mikroplaster, till exempel brunifiering av vattendrag. Lite mer av en färskvattenfråga, men tog med den här. Men även mer liksom ekonomiska analyser. Hur får man till en effektiv fiskodling och vattenbruk när man tittar på globala matproduktionssystemet i sin helhet, till exempel. Och till sist då, genomförande och globalt partnerskap, där vi också ska säga titta lite på mål 16 som handlar om institutioner. Här finns otroligt många delmål, en otroligt liksom bred forskningsagenda man har att göra med. Men det finns intressanta frågeställningar kring hur mycket behövs allmänhetens stöd och tillit för att få till en effektiv offentlig förvaltning och kunna nå målen. Vad finns det för strategier att eventuellt bredda skattebasen i sådana länder där man faktiskt behöver göra mycket investeringar för att nå agendan? Hur får man så att säga allmänhetens stöd för det? Samstämmig politik. Vad är svårigheterna med det? Och så vidare. Och här var det också då, det här som är som den här fjärde rollen, att kritiskt granska agendan. Här var det en del deltagare som tyckte att de här delmålen reflekterar en väldigt förlegad syn på utveckling. När delar upp världen i nord och syd. Ja, det ser inte ut så längre idag och så vidare. Så att där kom den typen av forskningsbehov upp också. Som sagt, tittar vi lite på kopplingar mellan målen. Det finns fler och fler studier som gör det, men det är komplext. Och vad vi ser då att hittills finns det kvar forskningsbehov kring just det här att försöka få in alla målen. Att inte begränsa sin analys till ett fåtal. Man kan göra mer när det gäller att kvantifiera de här kopplingarna, interaktionerna. Och gå att från identifiera potentiella kopplingar till att försöka faktiskt förstå utfall. Och det finns idéer också om att man kan utveckla en mer global kunskapsplattform för att förstå kopplingar där nationella forskningsfinansiärer också har en roll att spela. Det finns också forskningsbehov kring de möjliga internationella spilleffekterna. Så ifall Sverige, om vi försöker uppnå våra mål genom olika styrmedel, åtgärder, strategier, vad har det för konsekvens på andra länders möjligheter att nå sina mål? Vi känner till exempel vårt problemet med om man minskar fossilintensiv produktion i Sverige men ökar import och konsumtion från mer fossilintensiv produktion i andra länder, som ett exempel. Lite kort om strukturella förändringar. Jag kommer ta upp mer när vi kommer till slutsatserna. Där vi alltså tittar på finansiering, samverkan, kommunikation, hur vi bedriver forskning, hur vi planerar forskning, hur vi använder forskning. Vi diskuterar i det här avsnittet lite kring den fria forskningens roll. Som ni såg så har vi relativt hög andel finansiering för fri forskning i Sverige. Vi vet att fri forskning är viktigt och den kan leda till de här oväntade genombrotten. Har gjorts många viktiga innovationer. I det här sammanhanget också de här medlen då som går till lärosätena är ju inte trivial, så att säga, och hur använder lärosätena sin forskningsmedel. Där tror jag vi kan lära oss mer vad som faktiskt görs idag och det kanske finns potential att göra mer.
Vi hittar inte så många exempel på hur lärosätena tänker kring det här. Men man kan då som sagt också ha fler, öka den här behovsriktade program och utlysningar, mer behovsmotiverade satsningar. Där man försöker få in det här liksom systemperspektivet som Agenda 2030 innebär. Men också en liten varningsflagga för att det är inte enkelt heller att designa sådana satsningar. Nu finns till exempel Formas, om man söker om pengar så ombeds man fylla i vilka mål kommer min forskning bidra till. Men man kan ju också behöva följa upp forskningsprojekt. Vad gjordes egentligen och gjordes de här bidragen som planerat och vad har vi lärt oss från det? Så mer uppföljning då. Det gäller också det här med målkonflikter, om man har utlysningar kring ett specifikt mål eller några mål, hur då man får in det här att man måste tänka också vad blir konsekvenserna av på andra mål ifall vi då får mer forskning och innovation kring ett specifikt mål. Det kan behövas mer samordning kring forskningsfinansiärer. Det finns idag lite så att säga spridda insatser. Kan man uppnå mer genom en mer samordnad approach? Vi diskuterar lite om tvärvetenskaplig forskning igen och synteser. Och där konstaterar vi att till exempel Sveriges unga akademi, en forskarledd organisation, ser fortfarande att det finns brist på finansiering för tvärvetenskaplig forskning, men också incitament för forskare att engagera sig i den typen av projekt. Så det är lite så att säga, svårt att komma till den här tvärvetenskapliga forskningen. Samma sak med synteser, det vill säga att man egentligen kanske inte samlar in ny data, utan vi sammanställer, syntetiserar existerande forskning. Också viss brist på finansiering och ibland incitament att det inte leder till de här topppublikationerna kanske som en del forskare eftersträvar. Samverkan, det kan man ju lägga in och det gör en del finansiärer då i olika program och utlysningar som ett krav på forskarna att man ska ha med sig samhällsaktörer från början. Vi diskuterar också lite mer kring det här utrymmet för att ha mera så att säga, policy labs och experiment. Det vill säga att forskare följer kanske någon politisk åtgärd eller någon satsning från privata sektorn i realtid är med och liksom forskar, utvärderar hur går det. Man kanske också kan ge input längs vägen. Till exempel Finland har satsat mycket på den här experiment-approachen. Så där kan man ju göra mer. Och till sist en stor fråga här är ju transformativ forskning, disruptiv innovation. Vi vet att Agenda 2030 kommer kräva transformativa förändringar. Givet hur vi ligger till de här stora gapen att nå målen. Men visar också då incitament i systemet där finansiärer kanske minimerar risken eller vill inte ta för stor risk. Man vill veta att det här projektet har en chans att lyckas. Visar också, och det här var intressant att diskutera med forskarna i våra workshops, att det finns också hos forskarna ibland ett beteende att man minimerar risk. Man tar de här säkra forskningsfrågorna där man vet att man kan göra något bidrag, man kan få till intressanta resultat och så vidare. Så att det finns väl en viss inneboende tröghet i systemet. Så att det var fler forskare som efterfrågade den här mera radikala satsningar och att vi ska acceptera misslyckanden. Nu så kommer vi då till slutsatserna. Och jag kommer först prata lite om den här första delen av studien där vi tittar kartlägger forskningsbehoven. Så att vad vi landar i där är väl att forskningen har en stor och viktig roll för Agenda 2030 med tanke på hur långt vi har kvar att nå målen i Sverige och globalt. Men att vi måste nyansera den här bilden av att forskningen kan vara ett instrument för att, så att säga, på ett väldigt linjärt och enkelt sätt uppnå målen. Och vi tycker att man måste tänka mer kring en pluralistisk ansats än den här väldigt målstyrda forskningen enligt någon slags given modell. Och vad vi då
dra för slutsatser är att forskningsbehoven som vi identifierade för de här tre målen, de var inte ofta särskilt nya, men det är just skalan på den här transformativa förändringen som är ny. Så det är inte frågeställningarna i sig eller problemen i sig. Många av dem kände vi till innan agendan antogs. Men just hur ska man få till transformativa förändringar? Men vissa så att säga, mer nya behov, frågeställningar kring det här metod och analys kring att förstå kopplingarna mellan målen. Metoder för, och analys för att förstå internationella spilleffekterna, att inse att den här agendan är universell. Det är inte liksom en checklista för Sverige, vad vi ska uppnå och sen kan vi vara nöjda med det och komma högst på den här indexlistan, utan det är ett globalt, en global agenda. Och en väldigt spännande fråga, vad händer efter 2030? Hur kommer det se ut om vi når målen, om vi inte når målen? Vad är de nya frågorna där det kan behövas mål i framtiden? Det ser vi som en central uppgift för forskare, just att ha den här framåtblickande uppgiften och kommunicera då med andra samhällsaktörer. Vi ser att det finns utrymme för mer tillämpad forskning, mer åtgärdsforskning, det här faktiskt utvärdera då hur vi, när det gäller övergödning, vi känner till problemet. Det handlar mer om att förstå hur får vi till de här effektiva åtgärderna och forskning som kan bedrivas kring det. Så sammanfattningsvis, målen är ju så att säga, de ger ganska få urskiljningsprinciper. Det är svårt att säga att det här är kunskap som är relevant för det här målet, men det här är inte det. Men de är väldigt användbara på det viset att de erbjuder det här gemensamma språket. Så forskare från olika traditioner kan samlas och ha en diskussion om hur deras kanske ganska olika inriktningar ändå kan bidra till ett mål. Den här viktiga fjärde rollen som jag har varit inne på, att ha också en kritisk förhållningssätt tillsammans med det här mer instrumentella förhållningssättet. Och vi såg också att de här workshopsen var uppskattade av forskare och de användare som var där också. Att det är viktigt att ha med tillfällen att kollektivt bedöma hur ligger vi till, vad är de viktiga behoven, och att göra det i en liksom, miljö när man inte är konkurrenter som man ofta är då när det gäller att få medel, utan man tar den här kollektiva blicken. Vi ser att det finns också möjligheter för Sverige att engagera sig mer i de här internationella processerna som pågår så att vår kunskap tillgängliggörs. Och här då min näst sista bild där vi sammanfattar då vad vi ser som olika valmöjligheter. Vi i den här rapporten ger vi inga liksom skarpa rekommendationer, men de valmöjligheter som finns för forskningsfinansiärer som vill satsa mer på Agenda 2030. Och här har vi valt att dela in dem i tre nivåer, lite grann efter tre ambitionsnivåer kan man säga. Vi kan göra reformer inom det nuvarande forsknings- och innovationssystemet. Vi kan satsa mer på kommunikation, kommunicera med forskare, göra dem mer uppmärksamma på agendan. Vi kan ha konferenser där forskare och användare träffas och liksom kanaliserar det man forskar om till agendan och de som implementerar den. Vi kan titta på öppen data, om vi kan få till några slags nationella plattformar för att visualisera data till exempel som är relevant för agendan. Det finns en principer och en diskurs kring ansvarsfull forskning och innovation. Så det är också att man kan inspirera och uppmuntra forskare att försöka göra de här samhällsbidragen, men inte styra dem att göra det. Som jag var inne på, man kan börja följa upp forskningsprojekt mera, analysera och ta fram någon slags effektlogik för Agenda 2030, så att vi också ser vad vi inte bara jobbar med agendan i våra utlysningar, men ser vad resultaten blir. Mer åtgärdsforskning och utvärdering. Sen kan man liksom en nivå upp då göra en viss nyorientering i det här systemet och ha mera riktade program och utlysningar som är direkt relevanta för agendan.
mer samordnade satsningar mellan statliga finansiärer, men kanske även de privata som är stora i Sverige. Vi kan försöka öka det svenska inflytandet i EU, bygga på vår renommé kring hållbarhet och forskning. Så att EU har relevanta utlysningar och vi kan också, med tanke på den globala agendan, öppna upp för mera internationellt deltagande i svensk finansierad forskning. Om vi ser att det finns kompetenser i andra länder att göra det mer möjligt. Till sist, mer transformativa förändringar. Det kom fram intressant idé till som alternativ till den här traditionella bedömningen som jag sa var lite har den här trögheten. Att ha mera användare och lekmän som bedömer ansökningar. Att man mer har kanske någon slags slumpvis matchning mellan forskare och användare. Finns andra sätt att göra bedömningen. Man kan också tänka mer stort kring innovationssystemet och dess hållbarhet. Är det så att vi gör innovationer men att de faktiskt leder till ohållbarhet, att vi skapar nya problem eller till exempel med såna här rekyleffekter. Vi skulle kunna upp för att finansiera forskning som bedrivs mer i tredje land om vi ser att till exempel utvecklingsländerna har ju absolut störst utmaningar med många mål. För att göra det här globala bidraget borde forskningen fokusera mer i de länderna. Och som sagt, den här spännande, intressanta och stora frågan. Hur går man vidare efter 2030? Så med det så tackar jag för mig.